Håkan här, ute i ett vinterlandskap och går. Nu är vi inne ett par veckor på nya året och det har ju hänt massor med spännande saker. Och tänk att våra mainstream har missat allt som har varit av riktigt intressant värde. Det har ju exempelvis var det ett stort uppvaknande i Europa som vi inte ser här. Det borde vi se. Det händer jättemycket grejer där. Det har varit en vad ska man säga? Någonting som gjorde att Miamis stora hela poliskår. Han var åtminstone närmare 100 polisbilar. Man stängde av all flygtrafik. Man stängde strömmen för 60 000 abonnenter. För att det var någonting som hände i ett köpcentrum. Och det är många som påstår att man har sett aliens. Sen om det är på riktigt eller inte, det har man ingen aning om. Men någonting har ju gjort att man har tagit till såna här stora krafter. Jag vet inte om det har presenterats i våra media. Det kanske inte var intressant. Det är väl så här att utifrån allt jag har studerat och läst, våra sanningar kontrollerar vårt liv. Det vi tror på, det är det som skapar vad vi gör och pratar om och tänker. Och man vill ju att vi ska tro på vissa saker. Och det är därför man presenterar det man presenterar och inte det som jag pratade om nu. För det jag pratar om nu, det kan ju öppna upp för nya sanningar. Om jag tar ett exempel från den värld som jag är mer intresserad av egentligen. Vi säger Joe Dispenza. Han har ju såna här workshops. Han har ju längre workshops på 7 dagar. Då människor gör enorma förändringar i sitt liv. En del går ju på de här workshopsen flera gånger. För att de gör så stora förändringar så de vill fortsätta. Och några exempel kan ju vara att det kan vara någon som kliver upp från rullstolen och har varit rullstolsbunden. De som inte har haft syn får synen tillbaka. De som har allvarliga sjukdomar blir fri från de sjukdomarna. Alla typer av sjukdomar. Och när människor gör de här stora, häftiga förändringarna. Och det är inte bara med sin egen hälsa. En del gör ju enorma förändringar i sitt yttre liv. Ekonomiskt, relationsmässigt och vad man jobbar med. Och man skapar förändringar där man lägger sin energi under de här workshopsen. Och när människor berättar att de har gjort de här så brukar Joe Dispenza fråga om de vill gå upp på scenen och berätta om det de har åstadkommit. Och de som vill där får ju göra det. Och det som händer då, det är ju att de som står och lyssnar på det här, det brukar ju kunna vara 1000, 1500, 2000 människor som har varit på de här workshopsen. Deras sanningar, om man inte hade brutit dem redan, så börjar ju de och skaka i dess grundvalar när människor berättar själv att de har klivit upp från rullstolen, att de har blivit fri från allvarliga sjukdomar. Att de får synen tillbaka och allt möjligt sånt här. Vilket i sin tur gör att de börjar tro på andra saker. Och då får ju de kraften att börja och skapa någonting som de inte kunde skapa tidigare. På grund av att de inte trodde att det var möjligt. Och nu helt plötsligt så ser man att det är möjligt. Ett exempel som man brukar kunna läsa om är ju Bannister-effekten. Man sa ju på 50-talet att det är omöjligt för en människa att springa under 4 minuter, en engelsk miles. Och 1954 då kom Roger Bannister och knäckte den gränsen. Och efter det var det många löpare som sprang under 4 minuter, kort därefter. Därför att då var sanningen att det inte går bruten. Tänk om våra mainstream media skulle visa såna här saker. Vad människor kan göra. Det här är bara några exempel. Det finns ju hur mycket som helst. Man kan ju ta Wim Hof.
Vad gör han med grupper på bara några dagar? Man tror inte att det är sant. Det finns hur mycket sådana här exempel som helst. Kommer inte ut i mainstream. Om sånt här skulle komma ut. Många skulle tycka att det var jätteintressant. Och titta på. Det skulle förändra sanningen hos människor. Tänk vilken skaparkraft vi skulle få. Tänk vad snabbt vi skulle kunna skapa en ny värld. Men vi ska ju hålla oss i en viss sanningsvärld. Och när vi tittar på tv så går vi ner i avslappning. För vi har ju jobbat förmodligen med någonting som har tröttat ut oss hela veckan. Så vi öppnar ju upp oss för hypnotiskt tillstånd. Och så tar vi emot information som skapar sanningar. Som bara förstärker den här världen som vi är i. Så vi behöver stänga av den där burken. Vi behöver programmera om oss. Och det är det som är mitt stora intresse egentligen. Nu har vi dragit igång Time to Fly. Vi har en fantastisk grupp. Vi kommer jobba tillsammans till midsommar. Det var flera som var intresserade, men av olika orsaker så kunde man inte delta på det här. Så nu har jag startat en Mindpower. Det är 5 träffar, 2 veckor mellan varje. Jag har kört den flera gånger tidigare och jag har flera exempel på enorma positiva manifesteringar man har gjort på den här korta tiden. Jag lägger länk här under så kan du läsa mer om det så att du vill börja programmera om tankemönster medvetet istället för att låta omständigheterna styra ditt liv. Du ska styra ditt liv. Ju fler som gör det, ju snabbare kommer vi ur det här. Och vi kommer att komma ur det. Men jag skulle vilja göra det fort, snabbt. Men då måste vi hjälpas åt. Vi behöver ta tag i våra tankemönster. Nu ska jag kila vidare. Hem mot kaffepannan. Vi hörs. Tjink.